Ja, då har vi kommit till det sista priset och det fick Zlatan Ibrahimovic. Vad har du att säga om det? Ja, det var ju lite otippat. Nionde gången bara, åttonde på raken. En del sa ju nionde totalt, åttonde på raken. En del snackade ju om att Rosenberg skulle kunna utmana, men det var väl inte riktigt egentligen någon chans i det, va? Nej, det luktade lite Lars Nilsson. Vad har du att säga om det, Lars? Det luktade Rosenberg framförallt. Jag tycker att Marcus är världens bästa fotbollsspelare, minst. Men samtidigt så är ju Zlatan då lite bättre. Så att, En fråga till Johan Larsson här. Hur bitter var det för att ditt mål inte var med bland de tre nominerade till årets mål? Jag rankar mig själv som elfte bästa med tanke på att jag inte kom med som en av de tio nominerade. Så att ja, det är jag ganska nöjd med, vilket är helt sjukt i övrigt. Så. Men ni är faktiskt här utav en anledning. Det är för att ni båda är nominerade till årets Bengt Andersson-pris. Du får... Lasse Nilsson. Alltså. Ja, vem känner du? Vem har varit starkast av er under kvällen? Ja, jag känner att jag har inte riktigt kommit upp i nivå i år. Så att, jag tycker även att Johan har hållit lite för låg profil för att få den nomineringen. Eller ja, nomineringen. Ja, den har ni redan. Jag kan nog nominera mig själv. Ja. Men, så att, vi kämpar. Men... Alltså det som Bengt hade sagt. Vi är på torna, men Kevin hade vunnit här, va? Vi har en fantastisk målvakt, en personlighet som driver med och underhåller. Det har väldigt sällan med förfriskningar att göra, utan det är en väldigt bra snubbe kan man säga. Och han är den som har drivit på oss även i de här stunderna när vi har haft lite tufft i år, även ikväll med de här minnesstunderna med bilderna på Klas och så vidare, så det var lite tårar, det var tunga minuter och vi kom samman och Kevin var även där, en av dem som tog oss vidare så att säga.